Det står en vacker flicka i en bokhandel i Flen och drömmer ibland böcker så alen. Där finns det salu smått och gott, mest papper och kuvert, men ändå annonserar man så här: köp en Hjalmar Gullberg eller Vilhelm Moberg, men köp den av violen ifrån Flen. All bildning och kultur, verkligt rara djur, får ni av violen från Flen. Äventyr och sagor finns ut i vårt lager, där sånggudinnan går på lätta ben. Prosa och lyrik, kanske romantik, får ni av violen från Flen. När ortens unga glopar går på jakt så verkar det municipal samhällsgenestoré. Och frågar de violen om hon vill gå med dem ut, så rodnar hon och svarar så till slut: allt kan ni begära av det litterära, ja allting av Parnassens fenomen. Men praktisk romantik eller erotik finns ej hos violen från Flen. Ta istället för er av små primörer, ta små varm från den bonjerska buffén. Bildning och kultur, verkligt rara djur, får ni av violen från Flen.